Du gör mig en tjänst. Gå in dit. Stanna! Ut med dig, kapten! Inger är ett vanligt jävla knull för mig. Ingenting annat. Måndag morgon. Vilka luftslott man bygger upp. Tonårsdröm. Var i natt, och så är jag in i det. Och vi börjar så lätt. Mamma, jag kan inte sova. Så får hon upp handen i hans byxor, va? Du var knuddad på den jävla idioten. Nu tar vi dem, nu tar vi dem, nu tar vi dem. Jag kan gå själv. Men för fan, kom här nu. Jag kan gå själv. Men det är ingen idé.